ska jag visa hur hotellet ser ut. Här är badrummet. Bakom. Så finns det våg. Morfan. Bad med toalett. Konstig dörr. Sen Karin och Camilla säng. Min säng. Här hänger vi kläder. En stor dusch. Balkong. En till balkong. Och här är en fåtölj. TV, soffa med bord, flika bordet, och här går man ut och in med dörren. Ja, så ser det ut. Lyxigt och bra. Hejdå!